löpande skämt mot mitten som inte Åkerberg orkar bemästra. Ja. Är den rätt eller fel? Yes. Klart. Fel var den nog. Tunga volley. Ja, det är bra jobbat av Åkerberg. Ja, jag tycker hon försvarar jättebra idag. Snurren fint i hörnet. Får Barre slå en pressad bandeja. En till. Men smart. Ja, jättebra lösning. Få tid att komma fram på nätet igen. Bra lösning av Barre. Oj. Åh, vilken boll! Vad är det för boll? Och de får börja om. De får börja om. Ja, det här är galet. Vi antecknar sen var det stod. Hon orkar den också. En av de bästa bollar jag någonsin sett mellan fyra svenska damspelare. Och nu är de trötta. Nu är de trötta. Bara bak. Båda stannar kvar där, vilar nästan lite. Och det kommer stoppvolley. Och så får hon öppet i hörnet. Oj, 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 oj. Ställer mig upp här i studion och ger en applåd. De applåderar sig själva och det ska de göra. Boll. Det kan inte bli bättre. Vilken boll.